Hej och välkomna till lunchföredrag från Riksarkivet. Jag heter Kerstin Söderman och innan jag lämnar över ordet till dagens gäst, Kati Mannerheim, arkivpedagog på Stockholms stadsarkiv, som ska berätta om 1700-talets väckelserörelse, ska jag berätta lite kort om föredragsserien. Riksarkivet erbjuder den här serien med digitala föredrag för att dela med oss av vår kunskap om våra arkiv. Vi berättar om historiska händelser och företeelser, vad som finns i arkiven och hur du hittar information hos oss. Vi har valt att hålla föredragen vid lunchtid så att så många som möjligt ska kunna delta. Föredragen spelas in och publiceras i Riksarkivets YouTube-kanal. Passa på att ställa frågor i chatten under föredraget så besvarar Kettil så många som möjligt under de sista 10 minuterna. Frågestunden kommer att modereras av Claes Westling. Och nu till dagens föredragshållare, Kettil Mannerheim. Varsågod, Kettil. Tack så mycket, Kerstin. Som sagt, Kettil Mannerheim heter jag och jobbar på Stadsarkivet i Stockholm till vardags. Och där har jag då genom åren ofta hängett mig åt att läsa i domkapitlets protokoll om alla de människor som liksom tror fel och som helt öppet ifrågasätter kyrkan. Och särskilt många verkade de vara på 1730- och 40-talen, så har vi liksom en allt mer radikal rörelse. Jag har fokuserat särskilt på en kvinna som heter Margareta Utterbom och den, kan man säga, frikyrkoförsamling som hon blir en del av 1730-talet i Mommas hus på Södermalm. Men innan vi ger oss in i de här teologiska spörsmålen tänkte jag att vi ska ge lite kontext. Vilken tid befinner vi oss i? 1730 och 40-talet, det är liksom tiden efter Stora Nordiska kriget. Det är, nu ska vi se om jag kan snurra på. Nu vill inte bilden. Nej, måste kanske trycka där. Så. Det är några sådana här axplock vad som händer i resten av samhället under den här tiden. Det är den här tiden som Olof von Dalin utger sin publikationen Svenska Argus, där han då förnyar det svenska skriftspråket och bland annat då använder liksom talspråket i skrift, så att säga, och på så vis utvecklar vårt språk. Det är också 1734 som den egentligen, tror jag, senaste totala revisionen av Sveriges rikes lag publiceras och ersätter då de här gamla egentligen medeltida landskapslagarna, kan man säga. Det är också så att vid den här tiden så är Linné betydligt yngre än på bilden här, åker land och rike runt och studerar flora och fauna. Kung är Fredrik den förste, men han har ju inte mycket att säga till om, för nu har vi ju kommit in i frihetstiden där hattarna och mössorna slåss om makten. Vi har också ett krig mot Ryssland där på 1740-talet. Vi har den stora daldansen som handlar mycket om den konflikten med Ryssland, om vem som skulle bli nästa, så att säga, tronarvinge i Sverige. Där det då är en stor mängd människor från Dalarna som ger sig ner till Stockholm och protesterar på gator och torg. Och det hela blir våldsamt. Vi har också Hedvig Charlotta Nordenflykt som gör debut 1743 med Den sörjande turturduvan eller Åtskilliga bedrövliga sånger. En av de stora liksom litterära stjärnorna i den här tidsepoken. Den här kommer då ut efter att hennes man dött. Så det är lite sorgliga grejer det här, va? 1744 så har det då blivit klart att kronprins är Adolf Fredrik och kronprinsessan är Lovisa Ulrika, alltså Gustav den tredjes föräldrar. Och de gifter sig detta år ute på Drottningholm till Johan Romans fantastiska, den här Drottningholmsmusiken, om ni känner till den här. Den där fantastiska musiken. Och kanske är det samtidigt som Johan Roman verkar fram de där vackra tonerna som Gabriel Åhman, här illustrerad av en 1600-talstavla från Nederländerna. Jag ska säga att konsten här, det är ju inte, det är ju, nej, det är mest till för att, så att säga, förstärka budskapet mer än att det verkligen är personer som har med saken att göra. Men Gabriel Åhman, han är då ute på, han har fått bege sig till någonting i Stockholm. Det här är en tavla, en karta över Stockholm 1771. Och här neråt
södra delen av Gamla stan så ligger Gillstugan, alltså kan man säga ett slags fängelse för de som är satta i skuld. Och där sitter då sedan flera år, vad heter det, Margareta Utterbom inburad, inspärrad för det här att hon vägrar liksom återvända till den rena evangeliska lutherska läran som man tycker. Och det är alltså ganska vanligt att man spärrar in de här människorna på det här viset för att man då ska kunna undervisa dem. Och Gabriel Åhman, det är då en i raden av alla präster som fått möjlighet att försöka få Margareta Utterbom att komma på bättre tankar. Men jag ska säga att det går så där. För av Gabriel Åhmans rapport så framgår att liksom Margareta Utterbom direkt tar liksom kontroll över dagordningen och liksom sätter vad ska vi prata om och inte här och konstaterar då att vi behöver inga präster, vi behöver inga kyrkor, vi behöver inga utvärtesceremonier och de heliga sakramentens bruk är helt onödigt, slår hon fast. Hon menar också att vem som helst kan ju predika. Man behöver liksom inte vara präst. Får man liksom bara den här indrivelsen och blir uppväckt av Gud och liksom anden kommer över en, då kan i princip vilken människa som helst predika på gator, på torg, på marknader, lite över allt. Ofta är de här mötena då, från de här undervisningstillfällena, de är ju ofta nedtecknade i rapporter så man kan följa den teologiska diskussionen i de inkomna handlingarna i domkapitlets arkiv. Ibland så förekommer det här teologiska käbblandet även i protokollen när de blir uppkallade då till domkapitlet. Men Gabriel Åhman försöker då övertyga honom att lärståndet, nej, det har inte alls varit så där utbrett som du beskriver det. Endast liksom besynnerliga personer har kallats. Så Jesusapostlarna, det var nästan alltid tempel och synagogor som de liksom missionerade här, va? Så att man måste, om man då ska nå himlen, ta del av den offentliga gudstjänsten. Det är liksom ett nödvändigt salighetsmedel. Salighetsmedel är ett begrepp som förekommer ofta i de här handlingarna. Alltså, det är nästan så att kyrkan säljer, kanske fel att säga, men gratis tillhandahåller de medel som krävs för att man ska nå himmelriket. Men tar man då inte del av kyrkans salighetsmedel, det vill säga liksom de här offentliga ceremonierna, nattvarden, dop, bröllop, predikan, hålla sig till Bibeln och så vidare, då kan man liksom inte komma till himlen, menar Gabriel Åhman. Mot det här, ja, han framhåller då förstås att Bibeln, det är det enda rättesnöret. Du kan liksom inte ha en egen kontakt med Gud. Margareta Utterbom, hon har ju liksom Jesus inom sig. Hon behöver liksom inte gå till Bibeln för att kommunicera med gudomen, utan den finns inom henne. Medan då prästerskapet, här representerar Gabriel Åhman, hela tiden trycker på att det är Bibeln som är rättesnöret. Du kan liksom inte själv fantisera fram någon relation med Gud här. Margareta Utterbom menar då att skriften, den bör uttydas och förstås efter det invärtes ljuset och andens ingivelse. Alltså, Bibeln är lite för de här radikalpietisterna någon slags historiebok egentligen som berättar om Jesus förutiden. Men Jesus, han finns ju här nu, mitt ibland oss liksom. Man pratar om den historiska Jesus och liksom sätter honom lite i kontrast till den invärtes Jesus, som man säger. Alltså, Jesus som finns här hos oss till dags dato, så att säga. Där har ni det invärtes ljuset. Det är ett sånt där begrepp som man använder. Man konstaterar också hela det där utvärtes, alltså det här som är liksom för syns skull, formellt, lite byråkratiskt tycker man, genom det sanna och äkta som liksom sker inom människor, det invärtes då. Den dikotomin förekommer hela tiden i de här samtalen som man kan ta del av då i domkapitlets protokoll och inkomna handlingar. Just det. En vanlig då, liksom, argument som prästerna använder sig av, och så även Gabriel Åhman denna gång, det är att den här inre rösten du har, är det verkligen Jesus? Du vet väl hur Satan kan förskapa sig i en ljusens ängel och under den helga Guds namn ingiva allehanda galenskaper och de gruvligaste villfarelser. Ni har förresten hans memorial där på bilden, menar han då. Men till slut konstaterar Gabriel Åhman i sitt memorial att det är ingen mening att disputera med Margareta
Om det är liksom fåfängt, det leder ingen vart. Hon erkänner allenast det invärtesordet då, i kontrast mot att erkänna liksom Bibeln som någon slags auktoritet. Och hon håller allt sitt för infallibelt. Det är sånt där härligt, och ni hör ju vad det betyder, eller hur? Ofelbart liksom. Och det är också en av, alltså det här källkontakten, att ta del av det här äldre språket. Det är en glädje bara det i sig, ska jag säga. Så här har ni ett första möte med Margareta Utterbom då. Det här ägde rum 1744. Men jag tänkte att vi ska försöka sätta den här rörelsen som hon är en del av lite i kontext här då. För det här, hon är ju inte alls ensam om det här beteendet, om de här tankarna. Utan det är ganska många som ägnar sig åt det här i Stockholm. Några exempel bara. Nej, jag får inte den bilden. Okej. Okay. Okej. Vi har till exempel Lars Ulstadius som, vad heter det, håller på och bråkar och lever rövare i Åbo kyrka då, och menar då att man kan inte bara liksom lita på att tron tar en till himmel, man måste också bete sig på ett hyggligt sätt, va? Och han blir då inspärrad, han sitter inspärrad faktiskt då i Stockholm här på Smedegårdsfängelset i 31 år. Något av radikalpietismens grand old man. Det finns ju lite mer liksom moderata konservativa pietismer som inte går i konflikt med kyrkan på samma sätt. Och rörelsen startas väl, kan man säga, egentligen i Tyskland på 1600-talet liksom, har spridits upp till Sverige. Kanske delvis via Stora Nordiska kriget, när svenskar har varit ute på slagfältet och blivit inspirerade av nya idéer som de kommit hem med. En annan stor, känd sån här grupp som man ofta tar upp i det här sammanhanget, det är de här gråkoltarna. Och det är då huvudsakligen, ska jag säga, kvinnor som klär sig i enkla liksom vadmalsdräkter. Det finns ett fattigdomsideal, att alltså, det här materiella anses fult och lågt. Och så. Och flera av dem blir ju också inspärrade liksom under flera år, tills de, man sitter ju då inlåst i princip tills man säger att nu ändrar jag uppfattning här, okej, ni hade rätt, jag hade fel, då släpps man vanligen ut. Vi har också de illa beryktade Erikssönerna som 1734 faktiskt blir utvisade ur Svea rike, är ute och seglar runt i Europa i 11 år, kommer hem tillbaka, och sen bildar de någon slags kollektiv på Värmdö utanför Stockholm här i Skevik då. Så Skevikarna är ett annat namn som de går under. Och det finns betydligt fler, om man går ner och läser domkapitlets protokoll, så dyker upp den ena efter den andra som bråkar med kyrkan på det här viset. Man skulle kunna säga att den här radikaliseringen av den här rörelsen, den har någon slags start den 24 augusti 1723. För då är det nämligen så att man ute vid Sickla krog, alltså på Nacka, också ganska nära Stockholm då, så är det så att folk på krogen där har andaktsövningar med bön, och det sjungs sånger, och det är liksom, det är ett väldigt ståhej, högljutt och dant, och det här får man förstås nys då om inne i stan, och man bestämmer sig för att det här kan vi inte ha, det här måste vi liksom reda ut. Jag ska säga, tavlan här, den är från 1852. Det är någon religiös grupp som heter i Norge då, Haugianerna. De får representera det här mötet i Sickla 130 år tidigare, ska jag säga. Det är svårt att hitta den här typen av tavlor på såna här olovliga sammankomster, ska jag säga. Men efter den här sammankomsten, då är det som så att man tillsätter en kommission angående religiösa sammankomster i Sickla. Och arkivet efter den kommissionen finns på Riksarkivet Marieberg, ska vara ungefär 1000 sidor. En del finns då digitaliserat utlagt på den här fina gamla kulturarvssajten runeberg.org, tror jag den heter, av det här materialet. Så att nu börjar man utreda, liksom, hur ska det verkligen vara så här att folk kan liksom träffa och hålla på och ägna sig åt andaktsövningar helt utanför kyrkans kontroll. I den här utredningen så finns det en skrivelse från de här som var delaktiga i det här mötet också, hur de liksom försvarar sig. Och där formulerar de två saker som är av särskilt intresse, tycker jag då. Bland annat så konstaterar de att prästerna är ju själva skiljaktiga lärarna, så de har ju ofta olika uppfattningar, så varför ska inte vi lekmän också liksom kunna få diskutera religiösa frågor på ett mer öppet sätt? Dessutom så finns det igen den här, det är som en röd tråd, den här liksom frakten för liksom det materiella här i världen, va?
att prästen har ju betalt, han är en så kallad legoherde. Och då kan man ju verkligen fråga, är kallelsen liksom något äkta känt eller är det liksom bara att cashen ska in, som man säger idag? Just det. Resultatet av den här kommissionens arbete, det blir ju det som ni säkert flera av er känner till, konventikelplakatet 1726. Där man då förbjuder olovliga sammankomster, alltså man får inte hålla på med religiösa bönemöten och grejer utan att det leds egentligen av en kyrkans man. Undantaget som finns för det är ju förstås att man får ha husandakt, alltså i hushållet så får man förstås be. Och det ska man ju gärna göra också, va? Så. 1727, då kommer den här till Stockholm. Han har suttit fängslad tidigare i Danmark för sina religiösa uppfattningar. Johan Konrad Dippel heter han. Dippelian och vidare, det är liksom ett skällsord 40-50 år efter i domkapitlets protokoll. Han är här något år, han är ju alltså läkare till professionen. Jag tror också att han faktiskt konsulterar kungen själv, så han har ju liksom mäktiga bekanta och så. Men han då förfäktar någonting som jag tror i efterhand har döpts till den realistiska försoningsläran. Det vill säga alltså att det räcker inte med tron alena, ungefär som Lars Ulstadius tyckte redan tidigare då. Kristi lidande och död, det är liksom det här att han ska tagit på sig våra synder. Alltså, man menar inte med det, tycker Dippe, liksom att man kan bete sig hur som helst och så har Jesus liksom fixat biffen åt oss här, utan man måste också se Kristi lidande och död som ett sporrande föredöme. Alltså, man ska försöka leva som Jesus, inte liksom bara förlita sig på att han har liksom frälst oss från våra synder och sett till att vi hamnar i himlen istället för i helvetet. Och det här är ju liksom en jättevanlig kritik från alla de här lite mer radikalt lagda pietisterna i alla fall. Att folk, man vill inte gärna gå till kyrkan, man tycker de här ceremonierna är meningslösa, man vill inte döpa sina barn. När man går till kyrkan då tycker man att liksom, där sitter ju massa människor som kommer dit, de tar nattvarden och sen fortsätter de liksom leva i synd, ligga runt och dricka för mycket alkohol och begå brott och ha sig liksom. Det är ingen religiös plats liksom egentligen, anser de då. En plats som är viktig i det här sammanhanget är Holmskyrkan som egentligen var liksom amiralitetets kyrka. Den ligger alltså nästan exakt där Nationalmuseum ligger idag i Stockholm. Och där är vid den här tiden Erik Tolstadius kyrkoherde. Och det blir liksom lite som en mötesplats för de här lite mer radikalt lagda. Han är själv pietistiskt lagd förstås då, då. Så till den grad att han som kyrkoherde så är han ju en del av domkapitlet. Men han blir också själv då utredd så som anhängare av Dippels lära. Liksom det är per definition illa att vara en anhängare av Dippels lära. Men han klarar sig igenom det där, liksom, ska jag säga. Men igen, ytterligare en sån här kommission. Jag tror också att arkivet efter den kommissionen är på Riksarkivet faktiskt. Så att det här är liksom frågor som diskuteras liksom, på samhällets högsta nivå liksom, och som påverkar hur folk tänker på gator och torg i Stockholm, men också förstås runt om i landet. Alltså, den här pietistiska rörelsen är ju spridd vida kring och är närmast en internationell företeelse vid den här tiden. Där kom den, ja. Ja, okej. Okay. 1735, då vad heter det, minskas religionsfriheten ytterligare efter 1726 års konventikelsplakat. Det kommer en förordning för i själavåda stadde personer, alltså sådana personer som alltså riskerar att hamna i helvetet, alltså de månar man verkligen om. Och på blotta misstankar att de har villfarande åsikter ska man då kunna vidta rättsliga åtgärder. När den här förordningen är under utredning, då är det nämligen som så att en av Margareta Utterboms närmsta vänner, en viktig person i det lilla religiösa kollektiv som hon är en del av, Carl Michael von Stråkirk, han, vad heter det, bestämmer sig, han liksom skriver en skrivelse här. Han är ju också riksdagsman, han är ju en del av adelsståndet, va? Så att han är på Riddarhuset.
Och i hans skrivelse så menar han liksom det att prästerskapet bör lämna Gud friare händer över sina undersåtar. Alltså han menar att Gud kan själv försvara sin ära. Vi behöver liksom inte lagstifta här för att skydda Gud på något sätt, utan han fixar det alldeles utmärkt utan liksom statsmaktens hjälp. Och en tes som jag driver lite här, jag är ju inte historiker utan jag är arkivpedagog, jag läser tyvärr för lite kring litteratur och kanske för mycket arkivhandlingar. Men det finns ju liksom en tendens inom den här rörelsen att röra sig mot det sekulära i den bemärkelsen att man ser religionen som en privat sak, va, som staten inte ska blanda sig i egentligen. Så det handlar både faktiskt om religionsfrihet och trots att de här är superreligiösa på något vis också om sekulariserad, skulle jag vilja hävda. Carl Mika von Stråkock, det är också han som har på Södermalm i Stockholm hyrt bottenplanet av ett hus som heter Mommas hus. Det ni ser här i sviddetavlan, och jag har liksom klippt ut det som är Södermalm. Det som ni ser här längst fram i förgrunden, det är ju det som idag är Stockholms stadsmuseum. Då heter Södra stadshuset, där södra förstadens Kämnarsrätt låg. Ni ser Hornsgatan sträcka sig upp i backen där bakom. Maria kyrka. En bit bakom Maria kyrka där, så ja, närmare bestämt här, så är än idag Renskärska palatset, men vid den här tiden kallas det för Mommas hus. Det var väl någon momma på 1600-talet som ska ha byggt den här kåken och det låtit uppresa den. Så här ser den ut. Så att ni får tänka, hela bottenplanet där hyr Carl Mika von Stråkig. Och sen flyttade då in den ena efter den andra radikalpietisten i den här våningen. Till en början då är de 10 personer. Det är 6 män, 4 kvinnor. Och männen har titlar, Mikael von Stråkig, han är före detta konduktör. Det avskedade konduktörer. Om man liksom slutat ett jobb på 1700-talet, då är det som att man får med liksom för titeln avskedade hela livet sen. Studenten Sven Rosén, han är en viktig figur i det här, för han är extremt teologiskt skolad. Ofta slår han prästerna på fingrarna i teologiska spörsmål. Vi har en ryttmästarson som är 18 år. Vi har en sämskmakarmästare, Anders Westerö, en skomakare som heter Simon Öhman, som för övrigt sitter inburad i 22 år innan han så att säga ger upp senare då. Vi har en snickargesäll. Sen är det 3 prästdöttrar och en faktiskt dotter till notarien i Kämnarsrätten som heter Hedvig Lampa. Så det är ogifta kvinnor och ogifta män som bor ihop på det här sättet. Och allt hade säkert gått bra och lugnt om det nu inte vore för det att de faktiskt stolt deklarerar sin existens lite sådär uppkäftigt i 1735 års mantalsskrivning. Här har ni Renskärska palatset idag. Vormar Yxkullsgatan 25, för er som har möjlighet om ni vill liksom åka dit och känna historiens vingslag på allvar. Jo, 1725 då, så mer eller mindre så proklamerar de då i mantalsskrivningen att ja, vi har flyttat in hit och alla har vi gjort det på grund av att Gud har gett oss den ingivelsen. Det står några rader om var och en, om Margareta Utterbom så står det så här. Alla har skrivit lite om sig själva där och i mantalsskrivningen. Jag, Margareta Utterbom, född i Östergötland av kyrkoherden Filip Utterbom, har här i staden dels känt oss härskap, dels undervisat barn i sömnad. Tills jag för ett år sedan begav mig hit att desto ledigare i stillhet söka min själs eviga vältrevnad i Gudi. Det är liksom Gud som styr hennes liv. Nu går jag min nästa frivillig tillhanda med den tjänst som kristendomen fordrar. Och jag förmår efter Guds styrelse. Just det, och jag förmår efter Guds styrelse. Den jag utvalt till mitt försvar, försörjare och förmyndare. Och det som framkommer här är också att de här säger i princip alla att vi har, liksom, vi har inga jobb. När det gäller det lekamliga, försörjning, vi liksom litar på Gud att han kommer ordna det här. Va? Det är något slags också ideal, att man ska typ inte jobba för pengar. Det är syndigt och fel, verkar de anse. Allihopa. Så att, hur de försörjer, jag vet inte. Förmodligen kanske är det den här von Stråkig som har resurser. Kan ha varit så. En annan sak som är jättespännande tycker jag med den här mantalsskrivningen, det är att även om Stråkig då måste på något sätt kategoriseras som husbonde liksom, i och med att han äger kåken och sådär, så framhåller de då i den här lilla texten i mantalsskrivningen att hos oss anses ingen
för husbonde eller matmoder, ej heller någon för dräng eller piga. Så vi har alltså ett egalitärt, typ hippiekollektiv ska vi inte säga, för de är ju väldigt allvarliga, men egalitärt kollektiv ändå på Söderhamn 1735 i mammas hus. Redan. Och efter den här mantalsskrivningen, då kallas de förstås upp till domkapitlet. För så är det ju, om man liksom öppet visar sitt förakt för den kyrkliga makten. Då hamnar man där. Pastor primarius vid den här tiden, alltså ordförande i konsistorium, det är Erik Alstrin. Han såg ut så där har vi en bild på en av farbröderna som var med. En annan som sitter med i domkapitlet vid de här förhören, det är kyrkoheten i Maria församling. Och han tar med lite som en sån här kändisassociation. Han heter ju Mikael Harmonius och är ju ingen mindre än Carl Michael Bellmans morfar. Kan ni tänka på att Carl Michael Bellmans morfar ofta sitter med i de här sammanhanget och representerar prästerskapet då? Och det är alltså hundratals sidor av teologisk diskussion som sen då skrivs ned allt eftersom den sker i de här samtalen. Och alla de här liksom männen förhörs separat. Kvinnorna buntar man faktiskt ihop sen och förhör liksom i klump, de här fyra. Men det är bara ett exempel på liksom hur teologinördig debatten kan vara. Så en fråga man diskuterar är liksom helvetets karaktär och även faktiskt utsträckning i tid. Prästerskapet menar ju att vi har en hård straffande gud, helvetet är liksom för alltid, det liksom tar aldrig slut. Men då menar Sven Rosén, den här mest bildade av kontrahenterna i det här sammanhanget, att nu har ni nog översatt det hebreiska ordet olam, som ni ser på bilden där. Det där ska tydligen uttalas olam, har jag fått lära mig. Att det betyder, det är inte att förstå som någon oändlighet, utan det handlar mer om en långsam och oss obekant, alltså det är lång tidigare nog, men obestämd, vi vet, den kan ändå ha ett slut, va? De här pietisterna menar också faktiskt att helvetet börjar ju liksom redan här på jorden. Det är inte sådär en liksom fysisk plats med en djävul. Och det handlar om att när man syndar och gör, då får man dåligt samvete. Man mår inte bra liksom. Det är liksom en del av helvetet mer eller mindre, menar de. Så de har sådär, på sätt och vis en lite mer nyanserad syn på det religiösa. Nästan lite mer filosofiskt lagd skulle jag vilja hävda ibland. Sen börjar man då, efter man har förhört alla karlar, som sagt, förhöra kvinnorna, alla på en gång. När man tycker liksom att de kan vi ta ihop. De börjar ju då med att fråga, varför har ni begivit er att bo tillsammans med en hop ogifta karlar? Det är ju ingenting som ärbara människor kan liksom, det ser inte bra ut, eller hur? Och dessutom, ni har ju inte något visst för händer att göra och arbeta. Det vill säga, alltså, ni bor med ogifta karlar och ni har inget jobb. Liksom, vad säger ni till ert försvar? Och då menar Utterbom, hon är den som liksom tar till orda där. Och då säger domkapitlet liksom att vi kan göra så att du, Margareta, fortsätter tala för alla. Och om någon av er andra tre här har någonting att invända, så räck upp handen och fyll på med egna åsikter här. Men om du är liksom huvudtalare för kvinnorna här i hushållet, så det är mest Margareta då i det här som yttrar sig i det här förhörsprotokollet, om man säger. Och hon säger då att det inte vill hjälpa vad andra människor dömer om. Alltså de struntar lite vad andra tycker om. Vi struntar i om ärbara människor tycker vi är dåliga. Det viktiga för oss är att vi själva känner att vi har goda samveten. Man diskuterar olika teologiska frågor här. Gudstjänsten till exempel. Brukar ni gå i kyrka och brukar den heliga nattvarden? Får de frågan av prästerskapet? Nej, inte längre, det har vi slutat med. Ja, och då frågar de förstås varför. Varför gör ni inte det? Och då står det så här i protokollet. Att Utterbom svarade att om det vore den rätta gudstjänsten som hålls i kyrkorna, så skulle de den bevista. Nu ser hur kaxig att det är något fel på gudstjänsten, vad säger jag, va? Den är inte en äkta gudstjänst. Men som den rätta gudstjänsten icke består i något utvärtes, alltså de här ceremonierna som i kyrkorna förehaves, så håller de sig därifrån och för sig själva. Och då fyller prästerna på med fler. Det är liksom förhör. Så här. Ibland
känns nästan de här, att man ställer frågor och man liksom ber dem att definiera begrepp. Man liksom fortsätter, det är lite så här mal ner de här feltroende människorna, försöker man göra, och det går inte alltid så bra, ibland lyckas de kanske. Men nästa fråga är då, om det icke är Guds befallning att man inte ska överge församlingen, och då ska Utterbom ha svarat att Gud icke menar där en sån utvärtes församling, utan den där rätta Guds ord predikas, och där som finns ett hjärta och ett sinne. Hör ni här, det rätta Guds ord predikas alltså inte kyrkan enligt Utterbom. Och då frågar jag förstås prästerna, vad menar du med det rätta ordet? Och då svarar Utterbom det, att det är det ordet som Gud predikar i våra hjärtan. Det är det självständiga, det rätta och sanna ordet. Och att få höra det ordet behöver de inte på något bestämt rum. För Gud, han uppenbarar sig ju i hjärtat. Man behöver alltså inte vara i kyrkan eller sådär för att höra det rätta ordet. Vidare så är det så. Om Gud. Nästa fråga då från prästen är liksom, om icke Guds ord i skriften är det rätta medlet, varigenom Gud vill upplysa vår hjärta. Alltså, om det inte är Bibeln, var hittar man det då? Då säger Utterbom att man heter att. Att Gud, han kan kontakta människor och liksom vara en del av dem, kliva in i deras liv utan några som helst medel. Alltså vi behöver inte det här kyrkansalet, Gud behöver liksom ingen bibel eller någon kyrkorum eller någon ceremoni, utan han kan direkt verka i människors hjärta. Va? Han kan visserligen använda medel, men han kan också göra det utan medel. Inga biblar och präster och gudstjänster och grejer behövs här inte för Gud. Sen frågar jag prästerna, om de då tror att Gud upplyser hjärtat på annat sätt än genom det antingen predikade eller lästa eller betraktade ordet. Utterbom svarade ja, och att Gud har något sådant ord. Och att Gud utan något sådant ord har uppenbarat sig för dem i deras själar och hjärtan. Vi har haft den här kontakten med Gud utan det där. Sen använder de ett begrepp också som de tycker är viktigt. Alltså det självständiga ordet, pratar Margareta Utterbom. Det rätta ordet i kyrkan, det är inte självständigt. Alltså det är lite så här för formen, man hör orden men det är inget äkta känt. Det är inget som liksom kommit in i jaget, om man säger. Det självständiga ordet är viktiga grejer. Och då fyller faktiskt en av hennes väninnor där på, Hedvig Lampa, säger det att utan det självständiga ordet kan det predikade ordet icke röra henne mer än en papegoja. Att det liksom går på automatik på något sätt. Va? Varpå prästerna då vidare understryker förstås att det är endast i den heliga skrift som det saliggörande ordet finns. Då invänder då Utterbom att och Gud utan det ordet vill och kan göra allt tillsammans. Så här håller de på liksom och diskuterar. Och ytterst handlar ju det här om, vad heter det, att man behöver inte prästerna. Va? Det är ju därför det här är en så känslig sak. Och det handlar även om det faktum att de här pietisterna kritiserar ogudaktiga präster. Man får också höra det här igen då, att det kan ju lika bra vara djävulen, förstås, kan det vara, som pratar med er. Då säger Margareta Utterbom att vi hade känt om det var djävulen. Vi känner liksom den här inre renheten. Vi känner den rättskaffens frid, säger hon. Det hade vi inte känt om det vore djävulen. Så att det handlar egentligen ytterst om kyrkans makt. Att vara de som förser människor med salighetsmedlen. Och då när de vidare då försöker pådyvla kvinnorna att ni måste liksom ta del av de här kyrkliga ceremonierna, då säger de att vi har gjort det förut, liksom. Vi har prövat det, men vi fann inte där någon spisning för våra själar, säger de. Alltså, det är nästan som ni hör, att salighetsmedel, det är nästan något som man liksom kan konsumera, äta. Liksom. Men det var ingen god spis då, enligt Margareta Utterbom. Jag kör på här. Just det. Och ytterst faktiskt, man går så långt så här, alltså när man diskuterar Bibeln som auktoritet, att Margareta Utterbom, hon påstår att Bibeln det är inte Guds ord om fel person läser upp dem. Alltså. Medan prästerna menar att Bibeln är alltid Guds ord. Utterbom frågar lite retoriskt så här, liksom, är det Guds ord om djävulen står och läser Bibeln? Liksom? Och det verkar liksom, prästerna hålla fast vid, att ja, det är alltid Guds ord. Liksom.
Och då ställer konsistorium prästerna också en fråga till henne. Liksom. De läser upp bibelcitat och frågar liksom, men är inte det här Guds ord nu då? Och då svarar hon så här, det här tycker jag är ganska fint, att detta var Guds ord i frälsarens mun. Alltså när Jesus sa det här, då var det Guds ord. Men att det icke blivit Guds ord hos en annan innan frälsaren får det uppenbara i hans själ och hjärta. Just det. Sen hamnar de här ju då. För nu är det som så att vid den här tiden, domkapitlet har ju inte egentligen någon sådär världslig makt att döma folk till straff, utan när man vill liksom att folk ska spärras in, då måste man skicka liksom en remiss till den världsliga rätten. Och eftersom de här bor på Södermalm så hamnar de då i södra förstaden Kämnersätt. Det ni ser här då är Sevenboms tavla från 1773. Taget, det huset till höger där i södra stadshuset där Kämnersätten finns. Det är den här platsen där Slussen i Stockholm ligger idag. Så där hamnar de då. 1 mars 1738. Det är en ganska lång process. Den inleddes alltså nyårsafton 1735 med den här mantalsskrivningen. Den har gått 2 år. Liksom. Så att, det tar tid. Och det intressanta med den här processen i södra förstadskännerset för oss arkiventusiaster, det är ju att i princip så börjar det här då med en diskussion om offentlighetsprincipen, som vi skulle kalla den idag. För att de är väldigt upprörda, för de har inte fått ta del av domkapitlets protokoll. De är ju väldigt glada i att argumentera, de här radikalpietisterna. Så de har ju försökt få ut domkapitlets protokoll så de ska själva kunna skriva långa liksom, argumenterande skrifter emot det. Men de har inte fått ut handlingarna då. Men sen blir ju situationen nästan parodisk, för då får man här i södra förstaden känner sig, då är det liksom stadsfiskalen som då med hjälp av domkapitlets protokoll och sådär får ha någon slags teologisk diskussion med de här människorna. Just det. Och vid det här tillfället då lämnar också Margareta Utterbom in en liten skrift om lekamligt arbete. Alltså hur ser vi det här med arbete? Är det verkligen ett krav som finns i Bibeln? Den gängse uppfattningen, ortodoxin, menar då att på grund av syndafallet, Adam, det här att han käkade äpplet, så ska ju människan jobba i sitt anletes slätt, bruka jorden och så vidare. Och det här menar då Margareta Utterbom att nej, det där gäller inte, va? För att frälsaren, alltså Jesus, som är den andra av dem, har upprättat syndafallet. Så det här arbetskravet, det menar hon, sen Jesus, alltså, så gäller inte det längre. Kommer fram i södra förstaden Kännarsätt. Sen diskuterar man förstås dopet, tas upp. Här menar då, vad heter det, att man kan inte liksom bli på nytt född just när man är född. Utan lite är det faktiskt att Margareta Utterbo menar då att liksom det här, den religiösa omvändelsen är någonting som man liksom inte kan förstå sig på riktigt förrän sig vuxen. Då. Alltså religion, det är lite en vuxen grej, är hennes uppfattning. Och barnadopet, det kan faktiskt bli ett hinder. Man tror kanske då, jag är döpt, jag är redan typ frälst. Liksom. Det kan bli ett hinder för när man kommer upp i äldre ålder att söka liksom, den levande guden, menar hon här. När hon står och diskuterar med statsfiskalen religiösa frågor. Just det. En annan sak som upprör Utterbom, det är att man i rätten liksom antar att Rosén, den här Sven Rosén, som är den som oftast får komma mest till tals i de här protokollen, att han på något sätt är någon slags överguru för kvinnorna. Tycker ni som Rosén om allt här i livet? Då svarar Utterbom så här då, att de uti ingen mått att hänga sig vid något kreatur de bygger inte på någon människogrund, utan deras åsikter bygger på Gud allenast. Så tror de icke eller något därför att Rosén det tror, utan det allenast som de i deras samveten är och övertygade om att hava sin riktighet. De liksom vänder sig starkt mot den här anklagelsen att de skulle vara någon slags lättledda får under Roséns ledarskap här, va? Sen går hon in på igen då det här med egentligen avgudabiljetten och menar att kyrkobyggnader, ceremonier, alltså det blir ju så att man nästan, hon berättar att hon ibland har sett människor stå utanför kyrkan och liksom börja be och så här. Och det menar, det här är ju avgudadyrkan, man ska inte be till en träbyggnad, utan kontakten ska liksom vara direkt med Gud. Och därför menar hon att det här med liksom kyrkor, gudstjänster, alltså de är antikristiska, de är avgudiska, de är babeliska. Liksom. Hon tar till starka ord här. Nu ska vi se var vi hamnar.
Sen hamnar då fallet i hovrätten. Ni ser, det tar lång tid det här. Och jag har inte tagit del av hovrättens protokoll själv, men det har en pingstvän som heter Nathan Odenvik som skrev böcker om det här på 30-, 40- och 50-talen. Så jag har läst hans citerande versioner här av hovrättsprotokollen, de saker han har valt att plocka ut. Och igen, det blir sådana här religiösa frågor, liksom nattvarden. Skriftpenning, det är en slags skatt man betalar i samband med nattvarden. På grund av det så är det är bara fejk, liksom, det handlar om pengar. Man diskuterar ogudaktiga präster igen. Men sen faller då domen 1741, alltså nästan 5-6 år efter att den här processen har inletts. Och då beslutar man 1741 att Sven Rosén, han utvisas faktiskt ur landet och han hamnar i Amerika sen. Men Margareta Utterbom och den här Simon Öhman, gesällen, de då ska genast ut i något lindrigt fängelse och särskilda ställen inmanat. Det vill säga, de ska hamna i fängelse men inte på samma plats så de kan sitta och inspirera varandra till ännu tokigare religiösa uppfattningar. Då. Och då hamnar ju hon här på Gällstugan i Gamla stan i Stockholm. Och där sitter hon alltså ganska länge och väl. Och till en början liksom i väntan på undervisning, om man säger. Det är ju så att konsistorium eller domkapitlet har ju till, liksom, det är en av deras ansvarsområden. Ska vi se vad klockan är här. Oj, vad tiden går. Det är ju faktiskt att, vad heter det, övertyga de här människorna om att återkomma till den rätta läran. Så att Gabriel Åbom är en av dem som är där. Men det dröjer ganska länge när hon kommer. Hon är nästan lite besviken att hon inte har någon liksom, som hon kan käfta teologiskt med. Och då är det så att Svea hovrätt liksom läxar upp domkapitlet. Nu måste ni se till att jobba på det. Det finns en förväntan att ni ska omvända de här människorna. Liksom. Så då börjar det komma mer och mer präster som förhör henne. Konsistorium, de försvarar sig faktiskt att är det verkligen meningsfullt att vi ägnar massa tid åt att försöka övertyga de här som är så himla svåra liksom, att vinna för den rätta trons skull. Vi har ju massa annat jobb att göra liksom. Prästerna som är där rapporterar att det är verkligen ingen poäng. Hon kommer inte ändra sig ens om man sätter henne i det mörkaste hål. Kommer fortsätta benhårt hålla på sina åsikter. Hennes mamma skickar in en böneskrift där man liksom ber dem skynda på processen för hon vill att Margareta ska bli frisläppt. Och så här fortsätter det. Jag får hoppa över några möten här. Som är präster som hon har. En sak som framkommer under de här samtalen det är att hennes inställning är ju liksom att prästerna borde undervisas av henne och inte tvärtom. Och fortfarande då, 1746, när hon suttit inne i 5 år. Så är hon hårdnackad. Men hösten tror jag detta år, i september, då har hon plötsligt då, av någon anledning ändrat sig. Eller kanske helt enkelt bara inte orkar längre. Va? Då är det en ny präst som har tillsatt där som har lyckats liksom övertala henne att ge med sig. Och präses åker ut och kollar att det stämmer. Och hon konstaterar att nu är hon foglig, hon har förklarat sig vacker. Så där ger hon liksom upp. Och blir frisläppt sen då. Så att hon sitter i 5 år. Det blir en diskussion sen. Hon skickar in en skrivelse till Kungliga Majt också. Om att hon har fått mycket mindre ersättning än sina manliga medfångar här. Därför har hon varit tvungen att sätta sig i skuld. Och dessutom är hon så fysisk nedbruten att hon knappt kan försörja sig. Så hon liksom ber om understöd. Och hon verkar faktiskt få någon form av ekonomisk hjälp här. När hon har kommit återvänt till den rätta tron också från myndigheternas sida. Jag ska bara avsluta kort med det här lilla citatet som jag egentligen tycker talar om det här med liksom, den sekulära delen av den här kampen för religionsfrihet. 1738, då ska domkapitlet igen förhöra de här människorna i mammas hus och då skickar man dit vaktmästaren. Den enda som finns där, det är Stina Knutsdotter då, en tjej som har anslutit sig till det här gänget. Och när man tar upp henne och hon är lika kaxig som de andra. Och de prästerna hotar Stina Knutsdotter med helvetets plågor. Då är det som så att hon säger så här. Att ni behöver liksom inte oroa er för min religion. Jag tar på mig det själv. Ingen annan behöver bry sig om. Alltså man kan själv som privatperson ta ansvar för sin religion. Och där slutar jag alldeles för sent med det här föredraget. Hinner vi med några frågor? Tack, Ketil. Det var, tycker jag, otroligt intressant att få en berättelse om sekulär tro före det
det liksom breda genombrottet av frikyrkorörelsen i mitten på 1800-talet. Claes, hur ser det ut med frågor? Ja, tack. Jättespännande och intressant. Det har kommit en fråga här i chatten och det är om hennes fängelsevistelse. Hur gammal hon var när hon sitter i fängelse och hon hade någon familj. Var det i slutet av sitt liv? Ja, hur gammal hon var egentligen, jag tror att hon, alltså att hon är född i början på 1700-talet, så att hon är väl i 40-årsåldern där. Alltså det är 41 till 46 hon sitter inspärrad. Och hon får ju ta emot besök. Det kommer bland annat den här stråket där och besöker honom, något som man tar upp som lite problematiskt liksom och sådär. Så att hon är inte helt ensam. Och som det var med fångar, att det kunde ju komma vänner. Även för andra fångar var det ju vanligt att man liksom fick mat och grejer från nära och kära och sådär. Men som ni hörde här så får hon ju också någon slags, jag tror hon fick 4 öre silvermynt. Om det var i månaden eller liknande. Medan män då fick det dubbla. Så att hon får någon slags också pekuniärt understöd under sin tid i fängelset för att kunna överleva. Jag kan passa på att fråga själv. Jag tänkte på den här rörelsen och sen den moderna frikyrkorörelsen så att säga. Alltså, kan man se en kontinuitet, att det finns sådana här rörelser hela vägen som du vet? Eller? Alltså jag är ju inte historiker, så jag har ju inte alla svar. Men jag kan säga att efter pietisterna så kom ju liksom herrnhuttarna som någon slags arvtagare. Och att det finns människor hela vägen fram till, jag menar, det är 1858 som konventikelplakatet avskaffas och liksom frikyrkorörelsen lite mer öppet kan etablera sig liksom och missionera utan att drabbas av straff liksom. Så jag särskilt ska säga där i början på 1800-talet har jag inte riktigt koll, men min bild är nog att absolut finns det säkert, kanske olika starkt i samhället i olika perioder, men några finns det nog alltid som liksom starkt religiösa människor som hävdar att jag vill tro på mitt eget sätt. Det skulle jag definitivt tro att det Vi har finns. ju den här, jag sitter ju i Vadstena och där har vi Ja. predikare Lena som, Exakt. När var hon, Claes? När ja, hon var... hon började uppträda 1806 eller någonting sånt där Ja, och predika och exakt. blev intagen på hospitalet efteråt och satt länge där då. Och så Men fanns det hon blir någon, då klassad som sinnessjuk, va? jag kan inte exakt hur Nej, man nej. hur man motiverade, men Ja. hospitalen på den tiden var ju någon sorts blandning av allmän vårdinstitutioner, om man ska säga. Så Ja. det var inte Ja. enbart Nej. naturligt. Men jag vet att det fanns någon annan parallellt i Stockholm som kallades för Bångkarin eller något sånt där, jag läst någon gång. Också gick runt och predikade, också runt sekelskiftet 1800 där. Och Så jag tror att det här att det alltid har funnits säkert människor som tycker sig ha typ en direkt kontakt med Gud och gärna vill sprida den läran, det tror jag har funnits över tid. Men som sagt, säkert är det också så att i vissa tider är de färre och vissa tider är de fler. Men sorry, jag är nej, för men det dålig på är ett historien. jätteintressant område. Petra i Lund, hon frågade ju också då om hon hade någon familj eller var det det här kollektivet som var hennes familj? Alltså hon var ju prästdotter och modern var ju vid liv där, men hon hade ju ingen man. Sådär. Och jag har inte gått jättenoga och letat i liksom, husförhörslängder och mantalsskrivningar och sånt där. Men hon bor, alltså skälet att de här flyttar samman, det är ju egentligen då för att man ska kunna ha husandakt, alltså utan att straffas. Man får liksom lösa det så efter plakatet att man flyttar ihop. Liksom. Så att ja, under den här tiden så är det, där är ju liksom hennes hushåll. Alltså det är ett slags kollektiv. Det är ganska coolt egentligen att de har kollektiv på 1730-talet. Folk som har liksom gemensamma religiösa, politiska kanske uppfattningar flyttar ihop liksom. Ja. Och de hade kanske kunnat leva där i stillhet om de inte hade varit så liksom utåtriktade och sådär. Ja. Alexandra frågar här också, och det är kopplat lite grann till det vi pratade om nyss, hur vävs den här tiden ihop med den religiösa emigrationen under 1800-talet? Den här Mobergsutvandrarna, så är det flera som känner att de måste lämna Sverige av det här skälet.
Så, alltså den, emigration, den, liksom orsaken till de här tidiga migranterna, den stämmer ju vad jag förstår rätt väl med Mobergs, alltså att de första som, alltså de som åker riktigt tidigt där, när det är på träskorvar och sådär, de är ju ofta av religiösa skäl. Och som sagt, igen, linjen däremellan, så kan jag, men det här är ju precis, 1858 så får vi ju en vidare religionsfrihet i och med konventikelplakatets avskaffande. Många kanske känner sig förföljda ändå, men nej, vi borde kanske göra en slags vad heter det, väckelserörelsens stamtavla här. Kanske någon historiker som har gjort det som jag har missat. Vad är banden liksom? Men det finns ju mycket, som vanligt, mycket material när det har varit konflikter Ja, det är länge. det som är, det är tacksamt att beforska i och med att det är ju det som är så intressant egentligen med myndighetsarkivet. Det är ju liksom när någonting är förbjudet, då får man väldigt mycket information om det. Jag kan bara ta ett exempel. Det är ju det här under 2, 3 år på 1730-talet, då är ju liksom bemanningsverksamhet förbjuden. Så då får vi nys om något som heter pigskaffare och pigskafferskor. För då är ju de kriminella under några år, men i övrigt så lyser ju de med sin frånvaro i protokollen för att det är lagligt, om man säger. Eller inget som myndigheterna bestraffar. Ja. Så man, ibland är det tur för oss historiker att något är förbjudet i alla fall en kort stund. Då får vi liksom en inblick i den delen av livet. Ja, men Alexandra skriver här också att ja, väckelserörelsens stamtavla vore väldigt intressant att ta del av i en framtida föreläsning. Ja, faktiskt. Men Vilken bra idé. var det tuffa strider? Alltså, du pratade om den här Tolstadius som var präst i Svenska kyrkan, men som ändå klarade sig då trots att han var stoppade Ja. Men här. han är jätteifrågasatt ju. Och han tar ju också hem folk till sitt hem och undervisar dem och sånt där. Så han har en väldigt liberal inställning. Men han blir ju då hela tiden, i alla fall särskilt under den här utredningen, så är han ju verkligen direkt utsatt för liksom granskning. Men han förnekar liksom de direkta banden till Dippen. Dippen ska även ha, tror jag, bott hos honom någon stund och så där. Så att, säkert var han inspirerad av Dippen, men han lyckas liksom klara sig undan. Han håller sig. Han måste kanske också vara lite mer försiktig om han ska kunna liksom behålla sin position som kyrkoherde i Holmkyrkan och liksom på så vis Men det blev en kunna vara, egen ge en kommission. plattform åt de här människorna, om man säger. Ja. Du nämnde att det blev en egen kommission runt, bara runt honom. Ja, just det. Kommissionen heter, jag tror den också är på Riksarkivet om den är Marieberg. Vad hette det nu? Kommission angående kyrkoherde Erik Tolstadius såsom varande dippelian. Eller sånt där. Men dippel också, jag har ju, jag kanske ska säga det också, att när jag inte håller på med arkivpedagogik och sånt där så tränar jag ju artificiell intelligens i att läsa äldre handskrift. Så därför har vi ju en databas nu där vi har protokollen i domkapitlet till exempel är maskinlästa då, sökbara hyfsat i heltext, med några procents fel förstås. Från typ 1727 till 1769 tror jag vi har hunnit till nu. Så att om man söker på dippelsk och sådär, så fortfarande liksom på 1760-talet så är det liksom ett skällsord i de här sammanhangen. Liksom. Något som man skyller folk för att vara liksom. Ja. Ja, Alexandra skriver här också att olika typer av växelrörelser från olika delar av landet, Sverige, vore också intressant att höra mer om. Ja, för... Men du, Claes, du hade ju kyrkomålaren här i, var det Roxlösa kyrka som... Ja, just det. I Roxlösa i Östergötland så tidiga pietistiska målningar runt hela kyrkan på läktarna. Och det där är ju, det måste ha varit liberalt inställda personer då som satt och ledde Men arbetet. vi kanske ska gräva fram allt kring det. Det Ja, vore kul, tycker jag i alla fall. men det är något Då som har du något att heter... göra nu, Claes, på Ja. frihet. Jag tror att det heter Hjärtats saga. Det är någon sån där pietistiskt färgad berättelse om människans utveckling religiöst. Ja, men det får vi kolla på. Kerstin, har du något på hjärtat? Nej, du ställde den där frågan som jag också funderade på, om kontinuiteten
mellan de här tidiga pietismen och när det blev lite mer genombrott, bredare genombrott för frikyrkorörelsen. Jag kan säga den här pingstvännen Nathan Odenvik, han är ju förstås, skriver ju ur det i sitt pingstväns liksom raster. Men han framhåller ju de här som liksom pingströrelsens föregångare. Liksom. Det är därför han gräver upp det mesta. Han skriver om många av de här, inte bara Margareta Utterbom och Mommas hus. Han skriver ju om Sven Rosén. Jag tror om det är han som utger Sven Roséns dagbok också. Jag vet inte. Jag tror att om man säger så här historiebruksmässigt så har nog frikyrkorörelsen liksom använt de här som någon slags förebilder historiskt. Liksom. Ska vi runda av, gott folk? Ja, var det klart med frågor, Claes? Nej, det var tomt i listan. Ja, tack Tack Kettil för att och ni tack lyssnade. Claes. Och tack till er som har ställt frågor. Nästa lunchföredrag det blir fredag den 22 mars och då kommer Judith Söderblom, arkivarie vid hos Svenska Emigrantinstitutet att berätta om deras samlingar. Håll utkik på vår hemsida och i våra sociala kanaler för mer information och anmälan. Kom ihåg att ni är välkomna att besöka oss för att söka bland nästan 80 hyllmeter handlingar som finns hos Riksarkivet runt om i landet. Information om var vi finns, vilka tider vi har öppet och hur du kan beställa fram material till läsesal finns under Kontakta oss på vår webb riksarkivet.se. Tack för idag. Tack. Tack. Just det, då ska du vara kvar.